Ligger det här? Ja, där är jävlar. Här ska ju vara någonstans. Här ska det vara. Den här är hotellet alltså. Här. Ja, fy fan. Det är liksom lite för mycket i sitt, eller? Ja. Verkligen. Här kan man inte elda vedklossar hur som helst. Nej. Ska vi åka ner till havet och kolla, eller? Ja, vad kissar jag nu jävla? Ja, ja. Vad fan ska vi nu då? Då ska vi alltså vänster nu. Turistbyrå. Trevligt. Nu är det mysigt. Ska vi ligga i samma säng sen ikväll eller? Vi ska också sova i sovsäck. Kanina för